båda föräldrar är uppvuxna i Kosovo. Kom till Sverige året innan jag föddes. Och jag har fått väldigt mycket av min kämpaglöd och vilja och att aldrig ge upp från mina föräldrar. Det jag ständigt blir ifrågasatt att varför spelar du fotboll, för att du är tjej, du ska inte spela. Och då det har gjort att ja, man har blivit envis med att lyckas. Därav har bygget av Aslani Court. Det är ju stort som helst boll. För man vet i Sverige att det är väldigt svårt. Efter en viss ålder så slutar tjejer spela fotboll. Mitt råd till unga tjejer som vill följa mina fotspår är ge aldrig upp. Första gången jag började spela så var jag 6 år gammal i ett lag. Och då fanns inget tjejlag i min ålder. Så då fick jag spela med tjejer som var 7-8 år gamla istället. Men jag märkte att när jag passade någon tjej så fick jag inte tillbaka bollen. Så slutade med att jag tog bollen och dribblade och gjorde mål själv hela tiden. Så då var jag 17 år gammal och skrev på för min första elitklubb. Innan dess så jag funderade aldrig på att man kunde tjäna pengar och leva på att spela fotboll. Utan jag tror att folk kommer verkligen inse att det kommer bli en vändpunkt i damfotbollens historia. Accepterat. Jag känner att det är den scenen vi är inne i nu. Vi accepterar inte ojämnheter längre. Vi vill ha skillnad. Vi vill att damfotbollen ska accepteras och för allt jobb den gör. Och jag tror att vi är inne i ett skifte där folk kommer säga att vi gjorde skillnad.